Hallå där. Ja, det här året var intressant därför att nu kom det en Volvo-modell som flera skulle ha råd att köpa. 850 Turbon, flaggskeppet, kom ju 91, men den var ouppnåelig för många. Men nu kom det en lite billigare variant och den tittade Glenning på i det här inslaget. Nu kör vi. Ja, det ska handla om Volvo. Man ser förstås att det här är 2850, men det är två stycken nya versioner. Det här är 850 Turbo, den känns igen på lite smalare strålkastare. Och det här är 850 GL, lite bredare strålkastare än Turbo, men annars samma utformning av hela karossen. 850 GL, den ersätter den tidigare GLE-modellen och är numera den billigaste 850-modellen. 850 Turbo, ja, det är flaggskeppet bland de här 850-modellerna, starkast, snabbast, dyrast och kanske även vackrast. Motorn, ja, den är på hela 225 hästar. Den har ett enormt vridmoment och är alltså mycket stark. Den är femcylindrig, den har fyra ventiler per cylinder och dubbla överliggande kamaxlar. Turbon ger 55 hästar mer än GLT-modellen. Ja, strålkastaren är lite smalare, men samtidigt så är det en ny reflektor som faktiskt ger mera ljus än de tidigare breda strålkastarna. Interiören, ja, den är sober. Ädelträinredning ger en riktig lyxkänsla. Läderklädsel kan fås. Även så kan man få en automatlåda med flera körprogram. Femekrade lättmetallfälgar, 16 tum. Ja, nya Turbon är faktiskt en fröjd att köra för den som gillar bilkörning. Prestandan är mycket bra. Vad sägs om 0-100 på dryga 7 sekunder och en toppfart på 240. Chassit är väldigt väl avvägt, köregenskaperna superba, men smakar det? Ja, då kostar det sannolikt också. Priset är nämligen hela 254 000. Nästan 60 000 billigare är den här 850 GL. Den har alla grunddragen från övriga 850-modellen, men den är enklare och den är billigare. Det ser vi inte minst när vi tittar in i bilen. Enklare klädsel och definitivt ingen ädel instrumentbräda. Nej, men det viktiga finns, som krockkudde för föraren inbyggd i ratten, servostyrning, ställbar ratt är också standard. Och man kan utrusta den med klimatanläggning och avancerad ljudanläggning med radio och stereo. Växellådan är naturligtvis femväxlad, låsningsfria bromsar, centrallås hör också till standardutrustning. Ja, enkelheten är väl okej, men varför måste det vara så här fult med prickig klädsel? Men det är förstås en smaksak. Pris 197 000 för den här modellen med 140 hästars motor. Det här ser väl också ut som en 850, men se, det är det inte. Nej, det är en ny front på Volvo 440 så den ser ut som en liten 850. Och det här är naturligtvis ett genialt drag av Volvo att friska upp gamla 440 så den ser ut som storebror 850. Det kan ge den här bilen den försäljningsknuff som den behöver. Och 440, ja, det är halvkombimodellen med en stor baklucka på det här viset. Sen finns den också som sedan och heter då 460. Inredningen, ja, den har ändrats en del. Sätenas klädsel har fått en ny skärning. En del knappar har flyttats, men i stora dag så känner man igen sig inuti bilen sedan tidigare. Den nya stilen på sätena har i alla fall gett bilen en lite annorlunda och, ska vi säga, mer modern stil. Lilla 850 kommer den att kallas i folkmun, men 440 heter den. Den finns från 139 700 kronor. Och så här ser den nya modellpaletten ut. 440 i mitten, 850 Turbo till vänster och 850 GL till höger. Och visst är de lika. 440 och 850 Turbo. Ja, nu ser man att det är samma Volvo-familj numera alltid. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.